Ja, det är inte riktigt din dag idag, va? Nej. David, David, nej! Oh, David, upp därifrån. Och så gör ingenting dumt, utan kom hit där jag är. Så. Okej, jag stannar här hos dig, pappa. Okej. Gör du allt, pappa, så kommer jag efter. Jag kan sluta en spår om... Tack, tack. Om jag får en pickaxe... Just dina workbench och sånt försvann. Var det en stor lavapool eller kan det komma ett saker på sidorna? Nej, det är nog ingen chans. Ingen chans? Nope. Vi måste sluta de där spånarna. Lite av vad jag har jobbat på. Om jag får en pickaxe så slår jag ut dem så slås du. Nej, skit i det. Alltså, jag tror jag kan... Vänta. Tror inte det är bäst. Okej, vi börjar med den här närmsta. Zombiesmålen bakom dig. Kom igen, in med dig. Hugg. Ute. Ta den andra. Vilken andra? Den som är närmare trädet, den. Jag skyddar dig. Så. Den här bakom. Eller den. Kan du ta denna här? Ja. Jag har bara en... Så, den är ute. Okej, här finns vidare till ett ställe. Vända. Boom. Ghost dynamite. Var det TNT där eller? Nej, men en massa creepers. Oj, jag gick ju från min mic där lite. Vi ser vad detta är. Combat. Akta dig Johan. Skit i det just nu. Skit i det bakom dig. Det här trädet är inte riggat. Säker? De andra träden exploderar för man går nära dem. David. I have a surprise for you. Okej? Okay? Gör mig inte besviken. Vänta. Gör mig inte besviken. And some arrows. Oj, oj, oj. Do not disappoint me. Jag lägger ifrån mig blaze ägget. Vi har leather. Vi kan ha leather armor. Okej, bra. Vi borde försöka lysa upp det här. Vänta. Jag ska tänka för det här. Okej, okay, det är ett förtäckt där. Okej, okay, nice. Vill du hugga den ner i det där trädet då? Du fick väl en yxa? Den dödade jag som. Ah, okej. Okay. But I will do it with my fist. Vi kanske inte ska ta det understa blocket förrän vi har kollat vad som finns där. För man vet aldrig. Ska jag kolla? Silverfish, idiot. Nej. Vänta David, vänta. Jag vet hur vi hanterar dem. David, spring bort hit. Följ efter mig. Nej, men kan inte du dra med ett slag på din? Nej, jag kan inte ta dem med ett slag. David, det är ingen... Nej, de är silverfish. Jag vet, jag kollar det. Det ser ut som du höll på oss. Här är okej, område, Johan. Vänta, David, akta bakom dig! David, inte in dit igen! Jo! Okej, jag har silverfishen efter mig. Så länge du inte har släppt lös en annan. Okej, jag tänker döda den. Jag dödar den. Det är bara jord under. Det är lugnt. Jag har jättelite liv. Okej. David. Här. Tack, det räcker. Och så lite sånt. Och en sån. Oj, oj, oj.
Jag jobbar på resten utav läderarmorn. Jag tar ner trädet. Okej. Okay. Okej, så nu gäller det så att David, du är inte en sån som går in och attackerar nu, förstår du? Mm. Du har pilbåge och du skjuter inte mig. Nej, men det tror jag kan undvika. Okej, här. Se till så du får lite saplings. Och får vi hel full läderrustning? Mhm. Och jag fick en. Vi har en spade. Pickaxe, äntligen. Ja, jag är inte van vid att det är silverfishblock. Man tänker inte på det. Nope. Allt det jag. Helvete. Vi är rädda ut i alla fall. Mm, ett äpple. Vi är rädda. Oh, det är en kista högt upp. Är det? Mm. Ja, det är säkert det med reservsäplingen om man skulle få något. Ja. Ah. Jag lägger in lite så här cobblestone och sånt i kistan. Så att vi har ifall. Gör så. Har du lite cobblestone så vi skulle kunna klättra upp? Jag sa precis att jag la lite cobblestone i kistan. Ja, ah, två äpplen. Har du inte den där jordbiten? Nej, den var ju det silverfishblocket kom ifrån. Det var jord. Var? Nej, inte där. På den sidan. Var det inte? Nej. Okej. Okej. Alltså, jag har kistan. Nej, just det. Så ullen är här inne. Där är spåna. Okej, det är alla typer av saplings. Alla fyra. Okej, spara dem. Vi kan odla björk, djungel, vanlig och mörk. Nice. Okej. Vi kanske ska vänta här tills löven har decayat så vi får allt. Mm. Det är lite mat, vore härligt. Vi har två äpplen. Ah, ja! Kan jag få rena? Det vore perfekt för mig. Men tar du det? Jag är inte hungrig. Får jag gå på lite kött och det är hemskt. För man blir hungrig. Det är liksom, det är en ond cykel. Det blir bara mer och mer hungrig. Man ska stå still när man äter det så klarar man sig. Ja, fast du går ändå ner två. Nej, en och en halv tror jag. Eller om du står typ och tittar i en kista så kan du lyckas bara gå ner en. Okej, så leather boy. Oh, det är en creeper där borta som dansar. Hey. Ska jag ta ut han? You can't dance here. Jag får kolla, jag ska bara kolla ullrummet. Det är en skeleton. Vänta, jag får bara visa. Titta. Det är en skeleton. Just det, jag får inte ta i sönder dem. Titta, det är en skeleton spawner under den loggen som är närmast hitåt. Du ser den som sticker ut liksom, den som står här. Okej, okay, den som står liksom väldigt snett under den så är den spawner. Okej, okay, men den kan vi inte ta ut. Nej. Om han inte har gjort så att ett av dem blockar. Oh fan, jag kollar på en enderman. Okej. Försök fixa det. Oh fan, just det, det är silverfish. Jag kommer dö. Nej. Jag går tillbaka till enderman hider. Enderman. Hey shit, silverfish. Ja, då vill du hugga inget. Om du har silverfish så kom till mig. Spring ut därifrån. Vill inte ha som ohyra där. Åh, oh, jag är inne i Enderman-slaktaren. Come at me, bro. Come at me. What you gonna do? What you gonna do? You ain't gonna do nothing. Yeah, that's right. Silverfishen verkar vara på väg till ett fint litet block som man kan gräva ner sig. Ooh.
försöka ta oss vidare nu? Jag försöker bara få... Jag står stilla nu och testar in hungerteori. Nu har jag gått ner... Jag åt så jag blev... Nej, du går ner 1,5. Kinda sucks. Den där supercreepern, han fattar inte hur man tar sig ut i lava. Nej. Men som du ser så är de odödliga. Det var därför jag blev så rädd. Den där sättet jag... Wow! Vad hände? Jag vet inte. Creeperna måste ha någon sån... du vet din cobblestone-barriär? Mm. De måste ha någon väg för att komma runt den. Så när man står nära din cobblestone-barriär så kan deras pathfinding komma till den. Ja, ah, nej. Det sitter en spawner lite. Nej. Var är du? Wow, det flyger upp en ny power creeper varenda gång man går över cobblestone-blocket. Ja, det är klart. Det är en spawner. Jag fattar inte det. Akta silverfishen. Tog du ut spånen? Vilken spånen? Den där ja, kolla, jag ska visa dig. Här satt den. Var? Hej. Där. Ja, jag var lite lätt lurad. Det är vi alla ibland. It's part of being human. Var är mitt svärd? Där är det. Jag har lite mat så. Då har vi 2 power creepers. Är de båda i lavan? Ja, jag tror det. Okej, okay, men då är det ju chill. Gunil. Chill Gunil. Okej, okay, dessa är i alla fall en silverfish. Nope. Jag jobbar med här. Okej, okay, dessa är inte heller silver. Du var försiktig. Ja. Oh. Wow. Wow, dude. Så vi... Det var inte jag. Han tog många hits. Wow. Nej, det var inget, Johan. Titta inte bakåt. Bara stå kvar där du är. Så. De är här bakom. Va? De är här bakom. Spånarna? Creeperna. Sup. Vänta! Så. Gå inte in där! Gå inte in där! Jag tar ut en spån. Akta! Vänta, jag tar. Johan, jag kan komma runt och ta ut alla härifrån. Okej, vänta, jag fick in en fackla där. Vänta! Hej, Johan. Jag har den. Ta den bakom dig. Okej, okay, nice. Det sitter den här också. Okej, bra. Okej. Doing good, guys. Okej, okay, här är ett sånt noob hole. Är det? Vi kanske ska fylla igen det med mer. Intersection! Okej, och det är fint avspärrat också. Jag sätter in en fackla där. Oh, nice David, nice. Oh, nice. Food. Food. Precious. Och det sätter vi för. Och där nere är ett nytt kapitel. Är det? Ja, det är det. Vi väntar med alla kapitel kanske. Ah, okej. Okay. Det blir kapitel 2. Ja. Okej, okay, då har vi en intersection. Vi kanske ska se om det står victory men på de här skyltarna. Nope. Vad låter bäst? We all float. Boomer's castle. Ingen låter särskilt trevlig. Det låter som skräckfilmer. We all float. Det låter som en skräckfilm. Det låter som en Hannibal Lecter-film. Everyone floats in the end.
Eller hur, det låter lite som en skräckfilm. Mm. Vänta, vi ser. Det var dumt. Okej, vart ska vi? Ska vi ta Castle of Boom? Nej, vilken låter bäst? Vi ska se, We All Float. Ska vi gå till skräckfilm istället? Boomer Castle eller Groove of Shrooms. Groove of Shrooms. Det ser ut att ha rätt mycket spawner, så vi väntar med det. Det ser ut att ha kol också. Vi tar We All Flow. Jaha, ja. Ska vi sticka dit då? Kanske. Du ser kol lite. Jag vill bara ta lite sten i så fall. Mm, hjälper dig. Se upp så förfyll silverfish. Mm, jag kollar lite då då. Jag kollar väggarna. Men jag tror inte de att... De är okej väggarna här. Eller vänta. Väggarna är okej. Okej, nice. Detta är då intersection 1 hoppas jag. Ja. För sen så... vänta, hur mycket string har du? Någon. Fast det kanske ligger i vår kista där borta. Nu jag tänkte om vi skulle ha en beddy bed. Ja, vi väntar med det. Boom, gotcha! Så, nu kör vi. Jag slår bort blocket. Nej, inte det! Du kunde... Hur kunde du slå bort detta? Nej, men det tog längre tid att slå bort. Okej, du är med i fy... Vänta. Jag tar någon av mig. Okej, det ser ändå okej ut. Vi väntar med att ta kolet tills vi har... Typ det där var nog en spawner. Get down, get down, get down. Ja, skjut dem David, skjut dem, skjut dem. Skjut dem. Got them. Kaboom, good shot. Well done. Jag ska bara lysa upp. Hey everybody, please don't hurt me. Det är en spawner. Åh nej Johan. Nej, de sprängde inte upp den. Oh shit, massa spawners. Retirera, spring, retirera. Spring, spring. Retirera. Jag ska bara se så jag kan få dem efter mig. Oh, tillbaka, vänta. Låt mig komma in och sen så förseglar det. Så nu kan vi... Okej, vänta, vi tar en liten paus här. Så, kör vi igen. David gjorde ett rookie mistake. Prata inte om det. It's fine. Nej, men man ska äta mycket rotten flesh om man ska äta rotten flesh. Så är det. Oh, dang. Kan du ta det tillbaka? Ja, jag kan ta mig tillbaka lätt. Men du borde nog inte gå in och försöka ta mina saker. Nej, jag tänkte det. Om du kunde lura på dig creeperna som finns där och sen säkert liksom döda dem. Så vore det bra. Kan försöka. Men annars jag tar det väldigt lugnt. Mm, precis. Ta det väldigt, väldigt hej, lugnt. Hej, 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 hej. Backa. Tänk igenom dina beslut, David. Ja, ryggen fri. Bra. Ryggen fri. Kom igen då. Okej, jag är vid trästället. Så, jag fixar dem. Han är zombien, har en dålig dag. Det står en creeper där uppe, men han kommer inte vilja hoppa ner på dig, för han är för högt upp. Vi hade 5 string där, så... Not enough. Oh, Jesus. Hey! You steal this place. Ja, jag vet. Kom tillbaka, släpp in mig. Okej. Okay. I'm going in for the kill.